Hej, jag tänkte bara berätta att jag har 81 prenumeranter. Skitkul! Det bara pluppar in folk som vill prenumerera på mig. Det är ju jättekul. Man blir så glad och det är så fint väder. Det är varmt och fint och det är våryran idag och det är liksom... Ja, allt är så här superkul. Och så tänkte jag berätta vilka som är mina typ så här favorit-youtubers, vilka jag brukar så här kolla på. Amira Kruti tycker jag om att kolla på. Och så på Anty. Ben och Nicky är ju också bra. Ja, vi ska se om vi har någon mer sån där favorit-youtuber. Bianca Ingrosso. Ja, vem skulle vi mer kunna vara en bra youtuber? Jeje, tycker han ni ska gå in och kolla på. Hon är väldigt bra. Jennifer Bratt. Det är en häst-youtuber som är väldigt bra. Hon håller på mycket med hästar. Jocke och Jonna. Är också bra. Ja. Cammy och Nico. Captain Riley. Lucky Doris. LaxTon. Spökjägarna. Lina Ahlborg. Let's Feast. De är skitgoa. Lottie Lundell. Ja. Miss Lizzie Bell är ju bra. Moa Murderess. Nadja Johansson. Pontus Olisen. Robert Falström. Robin och Julia. Samir och Sigrid är också bra. Han är bra han. Sara Songbird. Den är riktigt bra. Den gillar jag verkligen. För hon liksom så här, jag vet inte vad, men hon är jättebra. Ska vi se här. Jag tror inte det var så mycket mer. Sofie Svensson är också bra. Tarzan. Thomas Ekelius. Och Therese Ringgren. Och Tommy, han är också bra. Tommy vloggar heter han. Den är skitbra. Vilma och Emil. Yumi. Det är några av mina så här. Marcel Gillander. Ja, han är också bra. Det är några av dem där bra. Och så är det så här fint väder idag. Och drick mycket vatten. Det är varmt så du inte får ont i huvudet. Det vore väldigt dumt. Ikväll så är det cruising. Och det ska vi på. Man ska ta sig ett litet järn. Eller ja, ett litet glas vin i alla fall ska jag ta. Hoppas det är några bra band som spelar. Och så ska jag, ja. Ni ska få en liten uppdatering om vad som händer när det är våryra. Det ska jag visa er, tänkte jag. Lite grann sådär småsnuttar hit och dit kan man ju göra. Så klipper vi ihop det till något fint till er. Så får ni se. Hoppas jag får lite mer prenumeranter, det vore kul. Skulle vara jättekul om jag kom över 100. Det vore ju fenomenalt. Men ha en bra dag. Vi ses. Hej då. Tjingeling.